Och då sa han, vill du att jag ska svara vad jag tror? Det är klart att jag vill att du ska svara vad du tror. Ja, jag tror att du är vaccinskadad. Jag tror att de här symptomen som du har beror på vaccin. Men du får lova att du går inte ut till receptionen och säger det till någon. För det funkar inte. Det är liksom, vi läkare, vi kan inte göra, de som vågar. Och då vet jag att jag sa till honom, men nu får det väl vara slut på det här, att det är på det här sättet. Lollo, du var ju alltså med då, du var den egentligen i Sverige som fick MeToo-vågen här att explodera på sociala medier eller antisociala medier. Mm. Med tanke då på det här klimatet vi befinner oss i idag och hur många som sannolikt är skadade av det här vaccinet och den här oerhörda tystnadskulturen, stigmat. Skulle det behövas en sorts MeToo 2.0? Absolut. Det är exakt det som behövs. Jag är ju så drabbad själv. Och det är ju sorgligt att man ska behöva vara drabbad själv. Att man inte bara kan se på sin omgivning som har drabbats. Men det finns väl någon mening med att jag har drabbats då, eftersom jag inte är rädd. Nu gör jag om en MeToo och sen om folk vill haka på mig så är ni alla hjärtligt välkomna. För nu räcker det. Jag orkar inte vara så här ledsen längre. Att man liksom, att det inte är, att det liksom ska vara ett hysch-hysch kring det. Ja, låt oss hjälpas åt och brainstorma fram en hashtag som kan bryta igenom tystnadskulturen när det gäller alla de som har fått sina liv slagna i spillror efter vaccinationen och som inte blir tagna på allvar.